Då har vi bytt plats igen. Christian är där och jag är här. Men, det här känns bättre. Ja, men jag tyckte det var kul att bli intervjuad själv också. Du Christian, vi sa ju det. Det här är ju faktiskt, den här studion ser ju komplett annorlunda ut nu än vad den gjorde då mitten på 90-talet och framåt. Men det var ju här som Scenkväll med Lok spelades in. Ja, i det här rummet. Ja. Exakt. Man kan se det faktiskt på några av lamporna där vi har satt våra klistermärken. Och de sitter kvar fortfarande. Ja. Du, jag tänkte vi skulle gå lite down memory lane i alla fall. Mm. Jag satt ihop ett litet potpurri om hur det såg ut då mellan 96 och 2004 var det. Ja, exakt. Vi kollar Scenkväll med Lok som det såg ut då. Le premier qui rira aura une voix. Jag ryser när jag ser det där. Det står faktiskt på den här alltså kameran som ni inte ser dem, men som filmar med. Där står det Robin, det ser du? Ja. Det är sen dina dagar. Vi la våra namnskyltar på det där sättet. Ja, snyggt. Du, när du ser den här kavalkaden. Ja, det var mycket arga leken. Ja, det var det ju. Men får du inte lite rysning ändå? Jo, men lite också så här, var sak har sin tid med det. Men jag upptäckte ju nu när vi blåste liv i det, men som en scenföreställning. Ja, för det ska jag säga, det har du också. Nu heter det Scenkväll med Lok. Just det, lite ordvits. Ja. Stage night. Ja, det var lite kul. Ja. Inte tv dock, utan på scen. Vanlig scen. Ja, vi har kört nu i Stockholm på Skalateatern, 500 pers. Väldigt liksom intimt och så. Och jag kände hur roligt det var att vara tillbaka i den där rollen och intervjua. För jag är en ganska nyfiken person och liksom komma folk nära ganska fort. Ja. Och fördelen när man är i en sån teater är att folk babblar ju på, för det är inga kameror. Nej. Så att vi har fått rätt sköna stories. Ja, men alltså, vi såg Whitney Houston, vi såg Bruce Springsteen, vi såg ju Tom Jones, alltså världskändisar allihopa. Ja. Man vande sig vid det. Ni satte ju nivån standard ganska snabbt då. Men jag tänker, fanns det någon av de där som nästan var som någon slags murbräcka? Att när den kom, då kom många andra också, för de sa att då hade den personen varit där. Det var väldigt tydligt så med Madonna. Ja. Att när hon var hos oss. Och det programmet var det inte särskilt många som såg. För då sände vi på torsdagskvällar. Det var kanske 300 000 personer. Ja. Men när Madonna hade varit där, då ville alla andra vara med också. Då kom de, liksom, kom de till Europa och gjorde tv. Då gjorde de oss. Vårt. Det var ju väldigt coolt faktiskt. Ja, så det känns som att ett tag behövde ni knappt ens anstränga så mycket man ville komma till er. Det var så kaxigt så att vi hade vår redaktör mera lyfte luren. Och Beyoncé eller Aerosmith eller du vet så här. Men det måste ju ha varit en del i logen där med lite sådär krav på hur varmt vattnet eller kaffet eller godiset. Ja, det var mycket sådana. Så, lyckligtvis slapp jag höra. Men det kom ju alltså metervis med fax som det var på den tiden. Jämför nu med e-mail. Ja. Med krav på vilka sorters jordnötter och kycklingvingar och läsk det skulle vara. Med ena önskemålet konstigare än det andra faktiskt. Ja. Men jag tänkte på det när vi klippte ihop det här på redaktionen i veckan. Alltså idag ser ju liksom mediasamhället ut på ett väldigt annorlunda vis på något sätt. Skulle en sån här show kunnat funka idag, tror du? Inte på det här sättet, tror jag. Om man tittar på de amerikanska talkshowerna så har de den där basen, men sen bygger de väldigt mycket ut på nya plattformar så att du tar bitar och lägger ut på YouTube och de blir virala på det. Ibland kan ett klipp från Jimmy Fallon ha mycket, mycket fler tittare än själva programmet. Mm. Och så får man kanske tänka då nu för tiden. Mm. Är du inte sugen att göra en talkshow på tv igen då? Men alltså, grejen är att jag jobbar ju nu med en kille som heter Daniel Hallberg. Han är min sidekick i den här showen. Och han behärskar den här plattformen. Så han lägger ut grejer på sina YouTube och Instagram och sånt. Ja. Så det känns nästan som vi håller på och nosar på det där. Ja, för du svarar inte på frågan riktigt. Skulle du inte vilja göra det då? Jo, det skulle jag kunna tänka mig. Ja. Grejen är att på SVT, där har vi några gubbar som kör det här redan. Och det är, man kanske inte behöver en tredje gubbe. Säg inte det. Ja. Men du, om vi då går tillbaka till, eller pratar om Scenkväll med Lok istället för Scenkväll med Lok. Varför ville du, eller hur kom det sig att du dammade av det här från första början? Hur föddes idén? Ursprungligen var det två producenter som jag jobbar med som sa, Christian, vi skulle vilja upp dig på scen igen. Och jag var lite så här, men vad ska jag göra där? Ja, men du är så bra på att intervjua. Ja, men då blir det att det blir det här gamla Scenkväll med Lok och jämför. Och så här. Men så sprang jag på just Daniel Hall. Jag såg hans Instagram-konto och han är väldigt rolig. Då blev det som en ny nivå lite grann. Och jag kände verkligen hur jag
nästan blev kär i hela den här tanken. Och han verkligen eldade på min entusiasm där. Mm. Ska vi ta titta på ett klipp hur det ser ut? Ja, har du det? Ja, det gör vi. Men det var några som var ganska givna med för min skull. Man ser att någon sitter med telefonen uppe här i bakgrunden. Mm. Sitter liksom och rapporterar på Snapchat att de är här nu. Mm. Och sen så har de en Netflix-serie i knät som pågår parallellt så här. Så de följer med ett öga liksom. Och sen pågår du och jag, Christian, lite som ett skönt brus bara i bakgrunden så här. Ja. Så det funkar i min generation. Ja, mitt. Och sen är ju alla andra ganska givna som är här för din skull. Jag tycker när vi kom in här att det luktar liksom mandelkubb och lavendel här för framgården. Ja. Men då är det så malkulor och läckerål typ. Det är någonting som kommer härifrån. Ja, det är Åke som står på undan. Så det är en snubbe här som har liksom nickat till lite på gånger redan. Tycker det är kul. Christians publik käkar middag vid 16.30 så de är lite trötta nu. Ja. Snyggt samspel, ja verkligen. Ja. Men det känns som att, det jag har hört också av folk som har sett det, jag ska gå och se den, jag är otroligt spänd på det. Men att ni har en väldigt fin samspel. Ja. Och att ni hittar det direkt nästan. Ja, vi tog en fika och sen så bara kändes det som att vi klickade på ett jättebra sätt. Jag skulle i princip kunna vara hans pappa, så mycket yngre än. Men ja, vi har väldigt roligt och väldigt ömsesidig respekt för varandras grejer och så också. Men känns det så då? Nu var det här två roller så att säga, men känns det som att du står för det gamla, han för det nya? Ja, det blir det ju lite grann. Men verkligen med nyfikenhet åt båda hållen. Jag tycker det är väldigt kul att se honom jobba, hur han gör sina Instagram-filmer i sin telefon, klipper dem i telefonen, lägger ut dem liksom och, innan jag ens har fattat vad som har hänt. Och det intressanta är, som du var inne på tidigare också, att du har haft politiker med, du har haft skådisar, det är ett väldigt brett spektrum av gäster, du har ungefär som i Nyhetsmorgon här. Ja. Men, och folk, du menar att folk blir lite mer öppna, för de vet att det inte liksom tv-sänds på något absolut sätt. Ja, det känner man direkt. Alice Bakunke drog en story som jag tror inte hon hade gjort om hon hade suttit här med hundratusentals som tittar. Och likadant med Skavlan när han var där. Han fick ju besök av Persbrandt mitt i natten för att han hade ju tagit över hans fru. Så Persbrandt på fyllan bankade på den. Det var väldigt roliga detaljer som kom ut. Fast där har vi det då. Då plockas det ändå upp. För det här har jag läst om i media. Mm. Som ändå har plockat upp det här. Då har du ändå det att risken finns eller möjligheten att ändå plockas upp. Ja, men jag tror att det berodde på att jag berättade om det. Ja, okay. Jag tror inte att det var någon i media som satt där. Och så. Det är klart att det alltid finns en risk. Mm. Men det känns väldigt intimt när man sitter där i teatern. Du, jag tänkte på något som fascinerar mig också lite grann. Det är om din bakgrund lite grann. Du har alltid brunnit för det här med liksom utbildning, folkbildning. Du kör ju Fråga Lund också, det här klassiska programmet i SVT. Och då På spåret såklart. Men det här är någonting som du har fått ibankat dig från start hemifrån, så att säga. Ja, lite så. Vikten av utbildning och folkbildning. Hela min släkt är ju invandrad från Estland. Och deras sätt att ta sig in i det här nya landet var att vi skulle skaffa oss en utbildning och ta plats i det nya landet. Göra rätt för oss. Liksom. Och då var det viktigt att man skulle gå. Så jag är ju civilekonom i botten. Men har inte riktigt använt mig av det diplomet ännu. Ja, men det finns ju gott om tid kvar. Exakt. Men alltså, det är ju otroligt intressant att man känner det. Att man vill, är det att göra rätt för sig på något sätt då? Också, men jag vet inte. Alltså, det är väl ett förhållande. Om du skulle tänka att du måste fly imorgon till Tanzania och starta ett nytt liv där. Du skulle säkert ha ett, liksom ett visst angreppssätt på det. Kanske att du också bildade små svenska kolonier där borta och vi hjälpte varandra med jobb och så. Ungefär så var det när ästerna kom in. Men när du då ändå tog steget från civilekonomvärlden till att börja göra busringning med Hassan och så vidare och det du gjorde sen, det kändes som att du gjorde i princip vad du ville ett tag där inom media. Alltså vad tyckte föräldrarna då? Ja, det var ju lite svårt att förklara, särskilt för farfar och farmor, om att det här var ett yrke. Jag fick faktiskt visa ett lönebesked från Sveriges Radio. Jag fick betalt här för de här busringarna. Det var, här har vi oss. Titta här. Vi spexar och är unga. Hassan-killarna. Ja. Så det var ju verkligen ett konstigt yrke. Som jag fick. Men också tv-branschen är tacksam på det sättet att den är mätbar och vi får recensioner och man får tittarsiffror och årets tv-programledare och sådana grejer. Om man tittar på det gänget då som faktiskt var då mycket i mitten på 90-talet och framåt, så Henrik Schyffert där och det finns ju en del andra, Killinggänget sen och så. När du tittar på alla de här människorna som du säkerligen känner fortfarande, så här, vad ser du för människor? Vad blev det av er på något sätt? Alla vi som jobbade med Hassan fick egna tv-program. Och vi var ju 4-5 pers. Så det, jag tror att det sa väldigt mycket om den tiden, att det fanns ett sug efter nya ansikten och röster. Så att vi bara släpptes in och fick göra väldigt mycket roligt.
Och alla har förvaltat det på sina olika sätt. Och det är roligt att Fredrik och mina vägar har korsats igen och att vi nu sitter och kör, ja, men verkligen, på spåret. Ja, på ett bra sätt. Fredrik Lindström alltså, ja. Yes. Men du är trebarnsfar. Hur ser du själv på yrke och utbildning och göra rätt för sig vad det gäller dina egna barn? Ja, men det är en bra fråga, för jag har sagt till mig själv att jag ska inte lägga den pressen på mina barn. Men ändå är det liksom ändå, man kollar hur gick det på provet och lite så här. Jag är sån också. Är det så? Ja, faktiskt. Det är ju en avvägning. Man vill ju säga, ge dem så här, du kan bli vad som helst. Ja. Samtidigt behöver de ju något att hålla i. Så här. Ge mig en riktning ändå. Så det där är lite svårt. Ja. Men ja, sen har vi ju ett av barnen är ju faktiskt med och bakar i fyran. Ja, Smilla Loke. Ja, hon har gjort tre glutenfria kokböcker och ofta med Tilde och bakar här. Ja, precis. Ja. Mm. Så att jag menar, det... Ja, det kanske tar vägen in i medievärlden där också. Vi måste ju bara visa. Du inledde ju den här tiden i den här studien då från 10 minuter sedan med att intervjua mig. Men du har ju faktiskt kört Nyhetsmorgon på riktigt. Ja, det måste vi nästan kolla på. Det var med Elisabeth Frerå. Titta här. Gamla studion. Och Kjell-Olof Fält med hund. Ja. Kolla vad långhårig jag har. Ja, det var det faktiskt. Ja. Det var gamla studion det. Minns du det? Eller var det så här? Det här är bland det roligaste jag gjort. Ja. Och skjortan utanpå också. Titta. Ja. Och skrynklig. Skrynklig skjorta också. Ja. Ja, det sitter ju som en smäck. Ja. Du är som gjord för det här jobbet, Christian. Jag vet. Vad roligt. Ja, men du, vad händer nu med Senkväll med Lok då? Hur fortsätter det här äventyret? Vi har ju gjort det här i Stockholm nu. Och vi är så glada att till hösten så åker vi ut på en turné. Jag och Daniel. Så vi kommer besöka Göteborg och Lund och massa andra städer. Så då har man chans att komma och titta. Och vi gör också fyra till här i Stockholm. Så nu finns det inga ursäkter längre. Ja. Bra gäster på G också, förstår jag. Ja, verkligen. Ja. Du, om man är i Nyhetsmorgon då, oavsett om man är gäst eller programledare, fast mest som programledare, så kastar man sig mellan många olika ämnen. Det kanske du minns där. Vad säger du som att testa lite påsköl? Är du med på det? Wow. Ja, kom. Jättegärna.